Hållit busar mot IFK 85-87 här. Följa skedorna lite. IFK spelskickligt. Här kommer Ekberg och Tommy Wärleman. Bänken pustar ut. Dennis som är och coachar. Han ser bra ut, grabbar. Hörna för IFK. Var inte ben, var inte brottet läkt den på pulver? Ja, det är bra spelat här! Ja, det är bra! Bra just bandy, total bandy. Ja, Dennis, ja, fina passningar, det har du tränat på eller? Ja, vi var ju tränade i måndags. Ja. Ja, det ser jättebra ut. Kul. Alla vill ju vara med och delta. Nej, det är ju den moderna bandyn, att ingen kan ju liksom vara så här. Nej, straffat!